Hej. Jag tänkte så här att det här med drillar är ju lite retfullt om man bara kan drilla med pekolong. Man bör ju kanske kunna drilla med vilka fingrar som helst. Och därför så ska vi göra en teknikövning som gör att man kan drilla med vilket finger som helst. Och sen ska jag lära ut en låt som innehåller ett ställe där man är tvungen att drilla med de här tre fingrarna. Som man kanske ofta undviker att drilla med för att de inte funkar så bra. Vi ska använda G-dur-skalan. Alla toner i första läget i G-dur-skalan. Och vi ska göra drillar. Och så vidare. Va? Så att vi börjar på G. Och då är det G, A, G, A, G. Och sen tar vi A och B. Och så B och C. Och så C och D. Och så E, D och F. Nej, D och E. E och Fis. Fis och G. G och A. A och B. B och C. C och D. D och E. E och Fis. Fis och G. G och A. A och B. Och så går vi baklänges. A och B. Grundprincipen för den här övningen. Och sen kan man variera den. Man kan ju bestämma hur många. Det där var ju då 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eller bara en. Eller tre. Nej, vad gjorde jag nu då? 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Man bestämmer alltså hur många man ska göra. Sen kan man alltså göra, det där är ju uppåt drillar, alltså att man drillar mot tonen ovanför. Sen kan man drilla mot tonen nedanför. Bakåt drillar, så att säga. Så vi tar en gång med bakåt drillar på uppvägen och framåt drillar. Eller uppåt drillar på nedvägen. Och vi tar så. 1, 2, 3, 4, 5. Okej. 3,
Och så på tillbaka vägen så tar vi uppåt drillar. Alltså, där har du grunden till själva övningen. Du kan variera den hur mycket du vill. Och vill du stressa lite grann så kan du ta bara en. Som gör att man kan drilla var som helst i en melodi. Det är det den är till för. Okej, dagens låt. Går i D-dur, David Bur, och är från Älvdalen efter en spelman som heter Eko Randers. Han hade säkert något riktigt efternamn, men det kommer jag kom inte på det nu. För Ekor måste ju vara ett gårdsnamn. Ekor Anders någonting. Olsson? Nej. Ja. Du får kolla det. Ekor Anders från Älvdalen. Det som är lite speciellt med han, det var att han var fiollärare åt Lena Willemark. Och hon har berättat för mig att han var aldrig nöjd. Hon övade och spelade exakt som han hade spelat. Men han var aldrig nöjd. Tills hon gav upp och nej, jag struntade i den där jädrans Ekor Anders. Nu spelar jag som jag vill. Och då började han bli nöjd. Och det är lite lika med det här. Jag spelar ju på mitt vis. Du spelar på ditt vis. I början kanske man måste härma. Men sen kommer man till en punkt där man blir sin egen. Okej, Ekor Anders vals, D-dur. Går ungefär så här då. Här ska jag hitta något intro då. Men, en kringla runt ringfingret.
tredje fingret. Det är alltså i andra reprisen. Stråken går när det går i tempo. Det får vi se. Okej. Sakta. Att jag gör en annan stråkföring när jag spelar sakta. Jag borde ha förberett det här lite mer. Men nu är det som det är. Jag tar den en gång till. Och med inga lösa strängar eller någonting, utan bara meloditonerna. Thank you.
framföringen vet jag inte riktigt vad som händer när jag kommer upp i tempo. Nu vet du hur låten går, ungefär, och så gör du din version. Bra!